Hej, mitt namn är Pontus Gustafsson och du ska vara hjärtligt välkommen till Gatuslang avsnitt 129. Det var ett tag sedan senast som ni hörde ett nytt gatuslang och det är mycket som har hänt sedan dess. Jag har bland annat varit iväg på Vipassana, tyst meditation i 10 dagar i Ödeshög. Men det har också hänt mycket annat såklart. Bland annat hade vi en fet fest på Locanta. Tack till alla er som dök upp där den 23 november. Tack till organiserat Kaos och Kung Knas som styr upp den här festen tillsammans med mig. Och är det så att ni vill komma på gatuslang, fester och olika arrangemang framöver, så befinner jag mig i Göteborg på MIM den 26 december och har ett litet gatuslang med vänner event där. Så skriv upp det i kalendern om i Göteborg, alltså på annandag jul på MIM ute på Hisingen vid Kvilletorget, alltså 26/12. Och 26/1, alltså 26 januari 2019, då kommer vi ha en helt otrolig fest. Jag tror att det kommer bli den stökigaste och roligaste gatuslangfesten genom tiderna. Så håll ögon och öron öppna inför den festen, alltså den 26 januari, och den kommer vara någonstans i Stockholm. Och är det så att ni diggar det ni hör och det jag gör, så får ni jättegärna supporta gatuslang, till exempel genom att dela eller retweeta eller vad ni nu vill göra med gatuslangpodden. Och då finns jag på Facebook, Twitter och Instagram. Ni får också gärna swisha en liten slant till swishnummer 0739896179, alltså 0739896179. Nu finns det också ett gäng t-shirts i limiterad upplaga som vi har här hemma med gatuslang logga på bröstet, den här klassiskt supersnygga loggan som Mander har gjort alltså, och den kostar 200 kronor plus frakt. Jag kan också mötas upp i Stockholm och ge den hand to hand om det skulle vara så, alltså 200 spänn kostar den, och då kan ni mejla mig på pontus@gatuslang.se så löser vi en tisha till just dig. Jag vill också passa på att tacka min samarbetspartner för den här säsongen, Akademikernas A-kassa, som alltså är Sveriges största A-kassa med över 700 000 medlemmar. Och för 110 kronor i månaden så kan man försäkra sig om sin inkomst och få upp till 20 000 kronor före skatt i månaden om man skulle bli av med jobbet. Och utöver det uppenbara då, pengar vid arbetslöshet, så är man ju också solidarisk mot andra människor som saknar jobb. Så med din medlemsavgift stöttar du den som inte har jobb just nu. Mer information om Akademikernas A-kassa hittar du på akademikernasakassa.se. Och låt dem veta att du lyssnar på Gatuslang genom att dela och hashtagga eller skriv något till @akademikernas på sociala medier. Tack till Akademikernas A-kassa för att ni supportar Gatuslang. Och med det sagt ska vi dyka in i avsnitt nummer 129 med Blackfist. En ganska svår intervju att göra faktiskt. Varför kanske ni kommer höra, men också för att Blackfist inte har gjort en intervju på 17 år. Senast var i P3 Soul 2001. Så varsågod och lyssna på denna underground juvel inom svensk hiphop. Här kommer alltså Gatuslang avsnitt 129 med rapparen och producenten Blackfist. Trevlig lyssning. Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Tack så mycket. Supertrevligt att ha dig här. Ja, det är grymt att vara här alltså. Jag är en ganska tystlåten, lugn och hemlighetsfull man som sitter här i mitt kök. Just det. Eller ja, kan du hålla med på den beskrivningen? Ja, jag vet. Jag är lite, kanske. Ibland är jag väl, tar jag väl liksom lite plats och kanske på senare år mer också. Men i hiphop kanske. Men mycket pondus på mikrofonen har du ju. Ja, det. Eller liksom, man tror kanske inte
Att du ska vara, att du har det deliveryt och den tyngden i rappen så. Ja, ah, okej. Okay. Ah, fett. När man pratar med dig så här. Nej, precis. Mycket attityd där när det kommer till mikrofonarbetet. Ja, jag tycker vi hoppar in i matchen och presenterar dig direkt för de som inte känner till dig. Du har nämnts i gatuslang tidigare i både Casualty och Promos avsnitt som du har rappat yes. med under din karriär. Blackfist alltså, rakt framför mig. Eller Freo. Om vi börjar med personen, Freo. Hur skulle du beskriva dig själv som person till de som inte har träffat dig? Ja, okej. Okay. Ja, lite ganska... Lite optimist, musikintresserad, öppen typ, öppen, mycket kärlek till familjen, så här, rotad kille. Nej, jag vet inte. Ja, en familjekille liksom. Ja, lite så. Men du har ju sett att du är musikintresserad, och är du en musiknörd som bryr dig om årtal och producenter och mixare och liksom ja, nördar lite, ner dig? Lite, ja. Till viss grad, men inte, alltså, inte hela tiden. Liksom. Det är inte så att jag är på ett, liksom, att jag gör det på vardaglig basis. Att jag liksom, verkligen liksom, forskar i musik. Liksom, man ska säga. Nej, men musiken har ändå varit en viktig del av ditt liv. Ja, visst. Och det är därför du är här i Gatuslang idag, så vi ska snacka en massa musik såklart. Du har valt ut 3 skivor, precis som alla andra gäster som vi ska prata om lite senare. Men om vi tar rapparen Blackfist som du kallar dig, vad skulle du säga kännetecknar dig som musikproducent, som rappare, som MC? Kanske hårda beats liksom, mycket, alltså att beatsen är så här breaks, choppade breaks liksom oftast. Som liksom är fresh, att komma fresh liksom som en tallrik frukt liksom, eller ja. Fet liknelse alltså. Ja, fett. Men ja, och det kanske inte är alla som har hört dig i svensk rap. Du är inte ett household name riktigt. Nej. Kanske så här, hur kommer det sig att du inte är större med tanke på dina skills? Ja, just det. Det är väl kanske motivationsgrejen, att hitta motivation och fokus på en daglig basis och vardaglig, och en miljö där jag är bekväm och vara kreativ och liksom, ja, ha alla grejer, alla breaks. Och. Ja, och hur känns det nu att sitta på andra sidan här och bli intervjuad? Du har i princip inte gjort en intervju sedan P3 Soul 2001. Ja, precis. Nej, det är grymt. Det känns ganska... Jag känner mig lite... Ja, att jag vill att det ska komma fram rätt liksom, det jag har att dela med mig liksom, och så vidare. Mm. Ja, ska vi börja med att spola tillbaka bandet då? Till den 15 december 1981. Just det. Vad hände då? Då föddes jag. Jag tror på natten eller morgonen där tror jag jag föddes. Då kom jag till världen och ja, det var väl kalla krig och Reaganomics typ i världen. Nej, jag vet inte. Ja, exakt. Och då kom du att födas i Katrineholm. Exakt. På Katrineholms lasarett, eller? Ja, det stämmer. Det finns en rolig... Det finns en liten anekdot liksom, som är lite intressant. För det står på mitt pass att jag är född i Umeå. Ålidhem. Men min mor säger att jag är född i Katrineholm. Så det tror jag på. Det är udda. Hur kommer det sig då? Har de blandat ihop det med någon annan? Det är så väldigt personlig grej liksom. Men ja, jag tror det faktiskt. Att det är någon, för att min far kanske var skriven i Umeå eller något sånt där. Okej. Okay. Ja, och hur kom det sig att du hamnade på Katrineholm av alla platser? För att mina föräldrar, min mor bodde där. Hon bodde i Katrineholm för att jag tror hon fick sin AT där. Att det fanns platser och att det passade henne under hennes utbildning. Hon pluggade till läkare? Ja, precis. Och hur var det att växa upp i Katrineholm och sen Skövde då, dit du kommer att flytta i tidig ålder? Just det. Ja, jag vet inte. Du kan tänka mig att det är som växer som vem som helst. Liksom, det är ju grundskola och dagis och förskola. Och sånt där. Jag hade en dagmamma i Katrineholm, kommer jag ihåg. Som vi har kontakt med även idag. Men hur såg din familj ut då när du kommer att växa upp? Framförallt i Skövde där du växer upp, va? Ja, precis. Ja, det är väl en del att min moders syskon kommer till landet.
en efter en liksom, under med jämna mellanrum eller med långa perioder mellan så. Ja, båda dina föräldrar kommer från Etiopien då? Ja, precis, precis. Hur, olika delar då. Hur kommer det att påverka dig och din uppväxt och din person, tror du? Ja, det är väl ja, mycket att bakåt i tiden så att säga, tror jag. Alltså historik och eller om man ska att det att man liksom det arkaiska och det, att man ja, dels det, alltså just på det kulturella planet så liksom, men annars att vara runt familj, att prata maringa, att äta den maten som injera till exempel, som är ganska populär mat idag. Jag kan tänka mig att det var inte så många med etiopisk bakgrund i Skövde på 80-talet. Nej, precis, precis. Men det var ju liksom lite isolerat hem där med släktingar hemma och sådär. Som jag pratade mycket med modersmål och så vidare. Men det fanns. Men jag bodde i en ganska... det var inte så mycket människor från andra länder där jag... Jo, i min klass var vi mer än hälften från. I liksom mellan och högstadieklass. Och men dina föräldrar då, hade de med sig någon musik från Etiopien eller hittade de någon ny spännande musikstil i Sverige? Eller hur såg det ut på den kulturbiten med musik hemma? Ja, de lyssnade på de här, de kända etiopiska som Mahmoud Ahmed och Noai och Tlangesses och sådär, liksom rikssångare liksom. Och lite olika även amerikansk musik så där, som de brukade dansa till ibland, till exempel när de hade gäster från Stockholm till exempel och Göteborg och sådär. Så det har alltid funnits med som en naturlig del, den etiopiska musiken, ja, när du kommer att växa upp. Ja, ja. Men vad var den första musiken som du började lyssna på själv då, när du började så här, ja, köpa skivor eller börja sätta musik på skivspelaren? Alltså, en av de första skivorna jag köper är Public Enemy faktiskt, Apocalypse. Den här som kom typ 91 eller vad det är. Ja, men jag var Michael Jackson entusiast liksom, som liten. Gillade att härma dans och så vidare liksom. Mm. Men det var ju, ja, så kom det, det smög in liksom allvarligt i hiphop liksom. Ja, man tänker du, Public Enemy var egentligen ditt första möte med hiphop då, eller? Ja, som köpt liksom på skiva och sådär. Jag lyssnade på viss popmusik mer än jag gör idag liksom. Ja, så går det långsamt över till att jag börjar lyssna mer och mer på hiphop, kommer jag ihåg. Och anammar mer och mer av kulturen. Ja, för Skövde där du växer upp då, det är inte känt som en hiphopstad. Jag har inte haft någon profil från Skövde, precis, med tidigare i Gatusland. Jag har inte pratat om Skövde som stad. Sådär. Hur skulle du säga, var du att växa upp i, på en plats eller en stad som Skövde? Ja, det var okej. Alltså, man fick vara i fred, kände jag liksom, till viss grad. Alltså, det var inte så här, så att det var ganska stringent liksom. Människor var, ja, tog det lugnt och, men var ändå liksom fokuserad på det. Volvos motorer ligger där. Motorfabrik till exempel, tror jag har en del inverkan på så här, stadsbilden eller liksom, eller lastbilsmotorer tror jag. Så det var ju en bit. Sen så är det ju, ja, det fanns en skivaffär som heter Jannes Vax som vi kan köpa CD-skivor från liksom. Var det där du köpte Public Enemy-skivan då? Nej, det var faktiskt från en annan. Det var typ från Expert eller något sånt där, tror jag. Okej. Okay. Det var lite så billigt. Men det var några år efter den de var ute alltså. Mm. Men ska vi ta och lyssna på lite musik då? Vad tror du om det är? Ja, det kan vi göra. Jag tänker att vi ska dyka in de här tre skivorna du har valt med här idag för att sätta lite ton på... Fett. På din
ja, men på ditt musiklyssnande. Jag tänker att vi ska börja i 70-talet med Bobby Humphrey. Vad tror du om det? Alltså Bobby Humphrey med låten Blacks and Blues då, som har fått ge namn åt den här skivan från 1973. Vad får du för känsla när du hör det här? Ja, precis. Väldigt fridfull känsla. En känsla som är ganska avslappnande. Mm. Och det är 70-talsmusik. Blue Notes första kvinnliga instrumentalist, vilket är ett pionjärsarbete. Det är genus liksom. Precis, men när upptäcker du den här och vad är det som är så bra? Varför får den här vara en av dina tre viktigaste skivor? Ja, det är väl det är flera skäl. Det är väl för att det är bra, alltså just flöjt låter grymt. Ja, instrumenter, alltså de som spelar är helt brutala. Det är så snygga harmoniska figurer liksom. Dels också vad det påminner mig om för så här, vad det har samplats och så. Hur gammal är du när du upptäcker det här då? Jag vet inte, kanske. Ja, det här var när jag kom. Bobby Humphrey upptäckte för några år sedan bara, kanske 5-6 år sedan kanske. Okej, så det här var inget du lyssnade på i barndomen eller uppväxten då? Nej. Kan du känna eller få någon hiphop-känsla i det här? Ja, just det, alltså trumkompen och groovesen är väldigt bra tycker jag. Ja, slagverk och liksom. För vi ska dyka in i nästa platta då som är 23 år fram. Ja. Och då befinner vi oss i underground-kretsar i New York. Like hip cancers, I sip lances to drink the pain away quicker. My game stays slicker than all you gay trickers. I spray niggas like paint and they feeling for the killing. That pack clips that spit in the millions, fulfilling your needs like 1-900 numbers. Pretty when I talk shitty, now did he wonder, am I the true and living? No clues are given. Crews are getting waxed like wood floors and they be slipping. Ripping up mics like your hoe on PMS. There's no reason in for the treason and all the stress. The bleeding of the flesh is imperial. Serial killer, iller than David Koresh. Waited the best out, I'm nocturnal. I get ya like sweat, I wet ya and left you like a specter. Just a trace of arsenic and old lace. The coroner can't replace the holes in your fucking face. Chasing dreams like them kids from California. I'ma warn ya, I'm up on ya. I
I'm in the mood to make moves and gain status. So let's see which MCs be the baddest. I'm in the mood to get cash without the rocks. So let's see all real G's who don't stop. I'm in the mood to make moves and gain status. So let's see which MCs be the baddest. I'm in the mood to get cash without the rocks. So let's see all real G's who don't stop. Peace to my niggas up on bids. Ja, här har vi alltså Godfather Don och låten Status från Testpress 12an Stuck of the Realness. Just det. Det här är ju verkligen underground. Ja, total underground. Han var ju med i en tidning liksom back in days och så. Ja, han har ju släppt en hel del platte Godfather Don, men vi har inte pratat om honom i gatuslang tidigare här. Ja, vad så eller liksom ta med honom. Ja, vad kan du berätta om din relation med Godfather Don och om honom? Jag har en polare som vi brukar lyssna på Godfather Don ganska mycket för att vi tyckte han var så här expressive, eller vad ska man säga, så uttalad och fett liksom underhållande på det sättet liksom. Från liksom Ultra Magnetics och att han kom därifrån. Raise It Up-låten var det väl som jag upptäckte honom då. Ja, för han var ju aktiv i New York under hela 90-talet. Han släppte sin debut som soloartist 91. Just det. Och sen så släppte han 12er och singlar under hela 90-talet. Men han är inte särskilt känd eller omtalad idag. Vad tror du det beror på? Jag vet inte. Jag kan tänka, ja, det är väl att han kanske inte är produktiv liksom. Så jag har faktiskt ingen aning om det är någon skivbolagskläm liksom. Jag tror jag vet inte, det kanske inte är i tiden. Det är inte hans, han kanske kommer tillbaka liksom, jag har ingen aning. För han hade också en kort period en grupp som heter The Cenobites tillsammans med Cool Keith. Ja, han cool var med Cenobites. Som låg på Fandlum i alla fall. Har du någonting mer du vill säga om den här Godfather Don-låten? Något mer om låten? Ja, Status, just varför du valde den låten. Ja, eller det jag sa tidigare kanske. Det är att den är lite melankolig. Det låter lite som en Super Psy beat, så här, med tanke på svensk hiphop kanske. Så det är ganska coolt, tycker jag. Ja, verkligen. Men satt du och lyssnade på det här då som 15-åring redan 96? Eller när nej, jag valde det mer där. För det är bara den andan, en sån anda som inspirerar mig djupt liksom. Ja, men ska vi gå in på den tredje skivan då? Ja. Har vi en legendproducent också, såklart rappare, som det talas om än idag. Vad heter det? Folks favoritproducents favorit, eller vad säger producenternas favoritproducent, kan man väl säga. Snackar du om JD såklart, J Dilla. Vad betyder J Dilla för dig? Ja, ganska mycket. Eller så här, verkligen så här, disciplin och så här, noggrant musikkunnande liksom. Förmågan att DJ. Jag fick ju äran att träffa honom vid ett tillfälle, skaka hand med honom på Mosebacken han spelade 2003 kanske det var någonting. Det var ganska mäktigt. Ja. Var du liksom nervös? Var det legendstatus på Dilla redan då för din del? Nej, jag var inte så nervös. Nej. Jag sa bara hej i princip. Så det var open mic så kickade jag något. Okej, nice. Och Frank and Dank och de kör. Aaron Fee. Klassiska rappers. Men då, du har ju valt ut, han har ju en stor diskografi, JD, och du har valt ut Rough Draft-plattan. Ja, just det. Hur kommer det sig att det är just den i hans diskografi du har valt ut? För att jag uppskattar... Jag uppskattar hans approach liksom. Jag uppskattar hans approach och sen hur... för att jag köpte den. Jag kommer ihåg att jag köpte den och att jag lyssnar på den ofta. Dels det. Det är verkligen... Det här är en skiva som jag i så fall av de här tre liksom verkligen kört, spelat ofta kanske. Niggas only. Dumb shoes you rock, make them empty. Let's do it. World.
wise, show that shine. Get the cash and flash like Kodak blind. I'm if I get the urge to splurge or bling, I do it. It's nobody's concern. They ain't got a thing to do with this. Shut the fuck up, please believe. I had the boy Neve out of Philly free to sleep. Giving the gangster love like Even Keys. The first piece worked by the set of these with cheese. And haters think I ain't peep they speeds. Don't think I don't got peeps that'll squeeze the things. And trying to be M.O.P. or be D.O.A. Me and my mans in the road deep. And we don't play those games. No chain tucking. Only congratulate if you hate. Fuck ya. Rock City down here in the D. Bling bling. It's time to make a MV. Let's do it. Do it. If you high in them, what you buying them for? Get your shine on, it's time to blind them all. And don't worry about the haters, you can shake they ass. When they can't get they taste of the cake, they mad. And these backpackers wanna confuse it. Cause niggas is icy, ain't got nothing to do with the music. So hater, mind your biz and get your own. You know what time it is, we get that glow. Better get your bitch before we hit that dough. We too sick, click crew thick like bull. You can respect it or suck it. I'm in the booth chain swinging, sounding like extra percussion. I'm telling your cousin, rock your jewels. If anything, tuck this the popping fool. Just to let him know you ain't friendly. Let's sparkle, baby, make him envy. Yeah. MOP som kattas in där. Och det är Dilla som rappar här också. Ja. Hur tycker du Dilla står som rappare då, jämfört med producent? Jag tycker han är löjligt bra alltså. Jag tycker han är fett grym alltså. Liksom flowet och sådär. Rimmönstren och typ. Mm. Är du en rap och rimnörd? Ja, det är kanske en bättre fråga. Jag vet inte. Alltså en musiknörd generellt liksom. Men ja, på senare tid kanske mer liksom, att jag verkligen liksom kvalitativt så här, tänker på det. Jag är stort BGL-fan och liksom. Men där har vi då alltså dina tre skivor då, som du har valt ut i dina tre släpp. Det är alltså Bobby Humphrey, Godfather Don och JD på dina tre utvalda skivor. Men om de har inspirerat dig, hur går det till när du börjar göra musik själv då, i Skövde? Ja, det är att jag har en PC. Så fick jag det här programmet som heter Fast Tracker. Och så börjar jag att choppa samplingar egentligen. Men då utan att ha liksom någon koll på breaks överhuvudtaget. Liksom. Så att jag tar från andra hiphop-skivor i princip och försöker få ihop något som jag tycker är häftigt. Liksom. Men... Och när, så börjar det liksom. Ja. Och när är vi i tid då skulle du säga? 95-4 typ. När jag håller på så liksom. Jag hade någon trackerprogram till en Amiga innan det också. Liksom, som jag gjorde så här kanske. Sånt som lät som Excel recordings och sånt liksom. Men hur lär du dig då? Är du helt självlärd eller har du någon inspiration eller någon äldre som visar dig? Jag har ingen så här instrumentell liksom undervisning eller liksom någon som har visat mig exakt hur jag ska göra. Bara att jag har kollat på kanske när Air Max har hållit på en del. Liksom. Så du kände Air Max då, en producent från Island som bodde i Skövde som du växte upp med? Så ni var kompisar innan du började göra musik? Ja. Ja, men vi blev nästan kompisar för att börja, typ, vi gjorde ett uppträdande så här, 93 typ. Som finns på YouTube någonstans, men jag vet inte, jag kan inte hitta det liksom. Men ja, vi uppträdde, vi lärde, det var egentligen musiken som för oss samman liksom, kan man säga. Intresset för musik liksom, ja. Så rappar hade du börjat redan 92-93 där i något uppträdande? Ja, precis. Och hur lät det då? Och vad var du inspirerad av då? Vad var det för stil, de här första stapplande stegen? Det var nog Chuck D, tror jag. Ganska mycket, liksom. Och liksom... var i linje med sånt som jag har fostrat. Och liksom
som jag uppfostrade liksom, som var ju, ja, något sånt. Ja, för du har ju ett namn, Blackfist. Då tänker jag på Black Power Movement och liksom pantrarna och liksom att det är panafrikanism ganska, ja, att det är liksom något politiskt. Är det tanken bakom med namnet? Ja, kort och gott så. Kort och gott liksom. Har det varit utan med? Att liksom få det att se löjligt ut eller liksom. Men var det aliaset med redan? Blackfist då, ja. Ja. Så det är egentligen ditt första och ditt enda? Jag kommer ihåg liksom när jag hörde King Just när de hade Blackfist Recordings, den här Warriors Drum-låten till exempel. Då att jag redan hade börjat kalla mig Blackfist då. För när ni befinner er då på den här platsen i mitten av 90-talet i Skövde så träffar du såklart Air Max som vi pratat om här då. Ja. Men också ett annat gäng, och ni startar en relativt okänd grupp här i Sverige då, men en av Islands mest respekterade och största hiphopgrupper genom tiderna, Subterranean. Precis. Och Subterranean då består ju av du plus tre till, och Cell 7, Gnosy Jones och Cali Hughes. Precis. Charlie D eller Cali, precis, Cali D. Ja, det är lite olika AKs och grejer. Ja, ni är fyra stycken i den här gruppen. Ja, precis. Och ja, jag tänkte att vi ska presentera de olika medlemmarna och, liksom, och prata om den här gruppen Subterranean då. Vad kan du berätta? Hur bildas den här gruppen och vad är det för projekt? Det är väl egentligen, jag tror det är de bröderna liksom, Charlie D, Kalle och Air Max liksom idag, som egentligen är de som påbörjar liksom, som kommer på namnet också. Så det är, min roll är att komma in senare liksom, lite så att vissa av låtarna var klara och, eller liksom innan jag ens skrev mina verser till exempel. Så de hade kört tillsammans, de här bröderna, i den här gruppen på något sätt? Precis, i Reykjavik då. Så hade de gjort spelningar med även Cell 7 då. Okej. Så det är först när albumsläpp blir aktuellt som jag egentligen får åka dit då. Och så börjar vi jobba på det. Med produktion, skriva texter och så låt liksom. Men om vi då tar medlemmarna då. Om vi tar en i taget. Ja. Om vi börjar med Cell 7. Precis. Som är en tjej från Reykjavik. Med Filippins påbrå. Och hon är som, ja, har kickat rhymes sen hon var liten också liksom, vad jag förstår. Är det den första som får ta kontakt med Magnus, alltså Air Max då, som de börjar göra shows, tror jag. De börjar shows i Reykjavik och bygger upp en liten grej liksom, sina rykten på micken liksom och sådär. Så det fanns en hiphop-scen på Island och en hel drös MCs, eller hur såg du? Jag tror det. Men kanske inte på engelska så här, med liksom med så kanske, vad ska man säga, positiv, optimistisk utgångspunkt liksom kanske. För jag menar, du är ju bara 16 bast, kanske 15 när jag började spela den här plattan. Jag började gymnasiet när det här begav sig liksom. 97 typ. Ska vi ta och lyssna på något från debutalbumet Central Magnetism då? Innan vi går in och pratar om mer. Ska vi lyssna på Mortal Kombat eller? Ja, det kan vi göra. Battlefield without fear. You know
drop giants into your head to be iceless walls, one is giant. The subterranean pilots coming through with lyrical violence. It's me, the large one, the young roughneck, with my baggy pants, my jacket and my rucksack. Keeping y'all hooked, that's a rock that Mike tight, you be asked who's up, damn, who was that? Unbelievable like Biggie Smalls. Showing all your weak ass rappers, you ain't the boss. Got you up against the one naked, cause your brain must be sleeping. You better wake it up, cause I'ma give a fuck. And if you wanna battle, tough luck, cause when I rock, I got you stuck like glue off the rail. So tell me what the fuck you gonna do when my crew come through, sick, sicker than flu. And even if you're good, son, I'll always be the batter man, the type of man you wanna see in David Letterman. Plus I'll be the fatter man if you measure the weight. You damn right I create the funky shit and put it on your plate and bring it to your man straight. For 1997, I open up the gate. Men här har vi alltså öppningslåten av Moral Combat från Central Magnetism-plattan med Subterranean, där du ingår i den här, vad blir det, kvartetten. Just det, precis. Men du nämnde bröderna här då, vi ska återgå till dem då, för Air Max har vi pratat om tidigare till exempel, hyllas av Casualty i hans avsnitt, första Gatuslang-avsnittet. Fantastisk producent, måste jag också säga. Ja, han är verkligen duktig alltså. Hur, vad har ni för relation idag, du och Air Max? Ja, vi har väl någon slags... Han fick sitt barn här och vi typ skriver lite på Facebook. Vi skriver sådär lite, ja, läget och hur det är. Och han jobbar väl liksom mer med musiken än mig idag. Liksom. Han släpper musik på isländska. Som är väldigt cool. Så han håller på, han är full... effekt när det gäller musikskapande fortfarande. Ja, precis. De har haft en liten skandinavisk turné här precis. Där de har varit i Finland och Norge, tror jag. Ja, och Air Max bror då var också med i eran grupp. Och han var DJ där och producent. Ja, skivsamlare och även har ett musik... Ja, precis. Han var hälsa på det precis här i Sverige. Ja, han var här i helgen med sin fru. Och... Ja, och hur... vad kan du berätta om honom? Han är ju lite drivkraften liksom, så där, med att liksom, nå ut publik liksom, och, så där. Och nå fram till lyssnarna. Eller liksom, att styra liksom, lite det administrativa och så vidare. Liksom. Så få allt att funka. Liksom. Så han var lite projektledaren där? Ja, lite. Han var ju äldst också. Så det blev lite så. Men, ja. Magnus gjorde mycket också. Ja, och det snackas ju inte mycket om det här projektet i Sverige. Jag tror väldigt få känner till det, men på Island så får ni en motsvarande Grammis för bästa nykomling. Precis. Och ni får vara 98, va? Ja, exakt. Ja. Och ni får vara förband åt The Fugees och De La Soul med flera och sådär. Ja, precis. Det var verkligen en tung upplevelse liksom. Som vi var inne, ja, det var verkligen grymt alltså. Och det här hände på Island då alltså? Ja. Men så jag kom med lite på den här resan liksom. Men vad kan du berätta om hiphop-scenen på Island? Man känner inte till det. Det finns rätt många producenter och rappare. Det är lite som här att på senare år så har man börjat rappa på svenska, alltså på det inhemska språket liksom, mer än engelska så där. De uppskattar Dilla väldigt mycket mer där, har jag fått för mig. Till exempel i hiphop-scenen så här. Det var verkligen mycket hög rotation liksom, eller man ska säga, bland hiphopen. Men då i alla fall när ni släpper den här skivan Subterranean 97 och får med några låtar på samlingsplatten 98 och sådär, vad händer med gruppen sen? För det kommer ju inget mer material efter 98 sen. Ja, precis. Och det var nykomlingar vi fick. Liksom. Jag vet inte exakt vad som hände, men det var liksom lite... Det var han... En producent också som hette Bix, Mr. Bix. Han var inblandad till exempel i så att skivan blev fullständig liksom från skivbolaget och sådär. Jag vet inte vad som egentligen hände. Vad bra fråga alltså. Nu blir det lite... För det blir inget mer material. Dels, jag var ju långt bort, eller jag var i Sverige liksom. Och jag kan nästan inte svara på den frågan faktiskt. Du har väl, att vi kanske spreta lite, att vi ville åt olika håll, tror jag. Så när 90-talet då börjar bli liksom millennieskiftstid, alltså kring 2000, då håller du på med musik i Sverige och liksom försöker underground skapa rätt namn. Ja, till viss grad liksom, ja.
Men vad tänker du med musiken och vad har du för ambitioner med musiken i slutet där av 90-talet mot 00-talet? Ja, just det. Det är väl, jag vet inte, att typ för min del kanske komma ut med att bygga upp min, liksom, att fördjupa med min kunskap och förståelse för mycket, liksom, känner jag, att, eller i livet sådär generellt, liksom. Men även inom hiphop och sådär, kanske lära sig, jag vet inte, mer grunder och sådär. Jag var ju yngst i Subterranean. Men även, jag vet inte om jag, vad jag har för strategi egentligen, hur mycket strategi jag har. Jag köper väl på och ser vad som händer mer, liksom, vad det. Ja, för du har gått ut gymnasiet där då någonstans, ja. 2000 kanske. 2000 typ. Så vad har du för drömmar liksom? Vill du leva på jag ville gå till universitet typ och ja, utbilda mig typ. Jag tror inte jag ville att jag hade en plan för musiken direkt. Vad ville du läsa på universitetet för något? Sen jag började läsa på universitetet. Ja, vad började du läsa? 2003 är det då. Som jag började läsa fysik på KTH. Mm. Men innan vi ger oss in i fysiken, ja, på KTH, så tänkte jag att vi ska ta några fler låtexempel. En av mina favoritlåtar från svensk hiphop faktiskt. Vi tar det till Promos solodebut Government Music och låten What's That Sound. Party people in the place to be. You're now in tune to the sounds of freedom. The revolutionary sounds of liberation, love and life, and the sounds of blood and sweat, and the sounds of hip-hop, and the sounds of promo, and the sounds of black fist. Fuck a sampler, I rhyme to the rhythm of my punchlines beating your eardrum. Creating sublime, subliminal rhythm synchronized to how I feel, son. Living to the rhythm of time. Life, the composition composed of minutes, seconds, decades, years, millenniums. Alternating and creating the symphony played by the sound of the morning train galloping to work. The sound of a global choir of women giving birth. The sound of the Talmudist and priest breathing hard in the back of the church. Ayo, the sound of the lost youth getting back at Mother Earth. The sound of capitalistic bloodthirst. We stand around rapping over the sound of the police rapping over the sound of no justice, no peace. A troublesome couple sons rapping over urban jungle drums, sticking to the bubblegum, rapping over the thumping beat of an army defeat, invading their neighboring country, forcing them to retreat. Rapping over the sound of my girls talking in her sleep, and the sound of skulls getting crushed on concrete. But what sound? Sound is music. Now what's music? Music is life. And what's life? Life is death. Now what's death? Death is silence. But what's silence? Silence is sound. So what's sound? Sound is music. And what's music? Music is life. And what's life? Life, yeah, is death. Yeah. This is to my sons in the streets, on the run from police, headphones and car seats, pumping these beats. Yo, the state's setting, we on the highway heading east. Through the world's dead-end streets, we like seven deep at the speed of a spreading virus. Out of control like forest fires, rapping through mic wires, rapping over beats or rapping over silence. Ja, här har vi alltså Promo tillsammans med Blackfist och låten What's That Sound från Government Music. Yeah. Fredo, då ville man ju höra lite stories eller berättelser kring den här. För här hade man ju inte hört dig tidigare. Du var med i Petri Soul då. Den 7 oktober 2001. Det var där jag hörde dig första gången, tror jag. Där du var tillsammans med Funelic. Ni två hade blivit intervjuade av Mats Nileskär. Och i samband med det så kom ju också What's That Sound från Promos platta. Så det är här jag börjar få upp ögonen för dig. 16 bast är jag här då. Fett. Vad kan du berätta om låten What's That Sound och den här tiden i ditt liv? Okej, jag var ganska revanschsugen, eller lite sådär, att jag ville liksom ha props och liksom någonting sånt. Liksom att jag ville, men ändå försöka skapa något originellt, någorlunda liksom, och göra, jag vet inte. Och det var spoken word, var ganska på tapeten liksom, kommer jag ihåg.
just kring, eller liksom sådär, med skillnaden mellan liksom independent underground rap och kommersiell rap, så fanns det även den här liksom poesin eller spoken word och sånt. Så det var någon slags, kommer jag ihåg, liksom kreativ vägskäls grej liksom. Och det är du som har proddat den här låten också, ja, då. Ja. Hur minns du promo från den här tiden och inspelningen av låten? Ja, tung liksom. Och väldigt fokuserad och gör liksom på sin bana liksom. Ja, men som person då, liksom, eller så här, själva studiosessionen? Ja, nej, det var soft alltså. Det känns som de hade ett bra gäng liksom. De var ju som åkte överallt och liksom gjorde. För du måste ha träffat promo, tänker jag, liksom via Loop Troop sammanhang och, ja, liksom, och känt till Loop Troop när du spelade in det här och liksom haft koll på deras musik. Ja, till viss, ja. Kanske inte lyssnat på alla tapes liksom. Men du hade ändå koll på svensk hiphop här kring millennieskiftet och, någorlunda liksom, och kände det som en del av scenen, eller? Ja, visst. Eller ja. Vad fick du för bemötande av det här då? Jag brukade gå på spelningar, så där brukar man se folk. Vad sa du? Vad fick du för bemötande av den här låten och den här versen? Ja, bara bra. Bara fett liksom. Bara feta. Eller bara sköna liksom. Liksom lite så här överväldigande positiva så här reaktioner faktiskt. Nej, det var faktiskt väldigt bra. Det var cool tid alltså, kommer jag ihåg. Bara bra bemötanden i princip. Jag vet inte om något negativt alltså. Nej, men vad... Förutom att det kanske inte leder vidare till att jag släpper massa skivor liksom. Nej, precis. För du har inte varit jätteproduktiv genom åren. Utan det är ganska mycket sporadiska mixtape-gästningar och gästverser. Och liksom lite, precis. Ja, men lite lösa, lite, nästan lite hemliga låtar som är svåra att få tag i och sådär. Ja, precis. Det finns en lite sån här som vi spelar in. Det finns lite spår från på Island till exempel, på tapes tror jag. Som vi la liksom, med lite olika gäster också ibland. Blackfist, vi ska hoppa in i 2003 och höra hur det låter 2 år senare efter What's That Sound, då det gästa Sentence. Cowards try to hightail it out, exposing their back, exposing their neck. First dart you never forget. You better stay low and KO's opposing the threat. It's like a high tide without a boat, I'm soaking you wet. You on the outside, looking in as close as you get. Expecting the best, other crews you settle for less. So raise a black fist, a blacklist, whoever contests. Stressing yourself, suggesting you addressing your health. You better keep count, there's not too many blessings are left. You're still in the game, franchise simple and plain. Sharp darts penetrate your eyes, temple and brain. Crippling pain from fools left crippled and maimed. KO to conquer the world, remember the name. It's the KO with Black Fist. Do it like this, and we don't miss. Put your hands up if you with this. On a hit list, cause we don't miss. It's the KO and the Black Fist. Bear witness, cause we don't miss. Put them hands up if you with this. On a hit list, cause we don't miss. Funny thing's this, chaos is the only thing in this life that got me feeling peaceful. So the chaotics got me harmonic. We gon' reach you, send chops to harmonics. It's a Black Fist KO, so don't come talking about we beat you. Hydraulic people jump up to the sky, kiss it. Why you think it's ironic that I'm from Sweden? Why? To me that spot is funny as a freedom fries. But it still fits on some dolo shit. The soloist trying to steal the throne, get thrown off like Milosevic. Hopeless kids are lost like they own faith. That's why they lack originality. And their lame ass excuse for yapping is the rap vanity. Let me finish it off in swing. Not from Houston, but I rap a lot. Blast with raps a lot. The flame's about to drop. Ja, här har vi alltså du då, tillsammans med Chaotix och Sentence på produktionen då, alltså Tobias Karlsson som numera är chefredaktör på Kingsize. Exakt. Och hans Sonic Energy EP 2003. Och här får du rappa, gå upp, om du har gått upp på ett promo 2 år tidigare så får du upp mot en Houston-rappare som rappat sedan 92. Uff. Det är hårt. Vad minns du av det här samarbetet och den här låten? Som också har att en remix på samma EP. Att jag, ja,
att jag gjorde, såg till och ja, nej, jag har väldigt lite minne av den här inspelningen, förutom att det var väldigt positivt. Det kändes som typ så här kvittot på liksom ganska mycket ansträngning liksom, just kommer jag ihåg. Lite sådär. Men just innehållsmässigt så är jag helt lost faktiskt. Jag kommer inte ihåg en enda line från den här releasen nästan liksom. Men typ, jag kommer ihåg att jag tyckte det var fel. För här är det ju lite snackisar om det, och du får ut lite musik, lite lösa låtar hit och dit, olika samarbeten. Ja, men man hör att det liksom börjar hända grejer, och att kanske det är en platta på G liksom. Och 2004 så kommer din första 12 då. Precis. Som du får i handen där. Yes. Vad känner du när du får den där i handen? Jag vet inte, jag är lite så här på det känns fett liksom. Det är väl ganska mycket arbete faktiskt. Det är så här, att vi la ner mycket möda liksom på den här skivan. Och med Anton där så släppte vi den liksom. Ja, från Record Mania, så ja, det är coolt. Jag kommer inte ihåg vilket land vi pressade den här i, men den spelar rätt bra liksom. Ja, den kom ju då på 12-tums vinyl, och 2004 släppte via Red Star Records. Tre spår, Sam, My Man och Food. Ja. Instrumentalerna på B-sidan. Exakt, och Freestyle och Casualty gästar låten Sam, som jag tänkte vi ska lyssna på. From mafiosos to homos who chose to oppose and pose, I expose the death flows composed from the rhythm of my paws and not my balls. You need to start using them eyeballs. Your minimum size, it suffices. Criminal guys will compromise a combination of lies. The fire in my eye causes the cremation of your lies. So in the ashes I will find the truth naked. So why you trying to put clothes on it? You're faking it like your girlfriend's orgasms. Man, you're drowning in Ricky's lake, and your rhymes are the death spasms. Fuck breaking atoms, I break beats. You're trying to kick it, I'ma start to break feet. You're sleeping, I'ma take the sheets, 'cause you gotta wake up from that damn dream. Says who? Black fist, the lyrical amphetamine. Taking me as the ultimate vaccine against sleepiness. So as the personification of sleeplessness, my reason is to speed the kids with needles and pills. Don't say it's needless to have skills. So pick up a microphone, they can't even achieve this. Why the hell would you wanna fuck with rap? Already got too many suckers that prove any duck could rap. Now cut the crack, don't even try with your new song. Battle for kicks and you won't die with your boots on. You so whack you can't help but diss yourself and your ad-libs. Man, that's bad. But me, I get write-ups for what I write down. Can you hold your liquor? I hold a beer can right now. Since I took to writing songs, the shelf's the only place rappers put their mic on. It's Casualty, I got some shit that you need to hear. Ja, här har vi alltså låten Sam, och det är ju Ermax som har producerat alla spår på den här 12:an. Just att ta Freestyle från Arsonist och Casualty. Och Casualty har du gjort en hel del låtar med, några stycken i alla fall. Några, ja. En underground rappare som var på GB den här tiden. Vad kommer du ihåg av Casualty, och det är ett möte med Casualty här i början av 00-talet? Att han var väldigt, att han nätverkade liksom verkligen strångt liksom. Främst kanske. Och byggde sitt rykte liksom. Och sådär. Men han är ju också ganska improduktiv. Precis som du här då. Och inte får ut så mycket. Men liksom det som kommer ut i kvalitet. Jag skulle vilja släppa fett mycket mer. Komma upp i takt liksom. Det är en intention liksom, definitivt. Som jag har på viss... Liksom, eller ambition liksom. Men ja, det stämmer väl. För det här börjar vi 2004, börjar du få ut ditt namn då, för här släpper du 12:an, du är med på DJ Large mixtape, Sounds of Sweden, representerar du, får också röra dig utanför hiphop-sfären och gästa Dungens platta och deras självbetitlade spår Ta det lugnt. Ja, det är på det spåret, ja, precis. Jag kommer inte ihåg vilket spår exakt det är. Det heter jag får översätta en dikt typ.
till mitt modersmål typ, som jag vet inte, som blir lite, ja, jag vet inte. Det är ganska, hur, det känns som en rolig idé liksom. Men hur kom du i kontakt med Dungen då, som är ganska kreddig grupp? Ja, precis. Och Smålpå. Ja. Det är också från Skövde liksom, att som också är vän med Air Max då, Gustav då. Det var väl att vi hängde i studion liksom, eftersom han var med när vi körde det där uppträdandet som jag nämnde tidigare, typ 93 eller vad det var. Då var han med i våran, då hade vi en grupp liksom. Så började han hitta nya grejer, eller andra banor, ja, musikalisk och liksom estetisk karaktär liksom. Att, men han var liksom väldigt down med hiphop. Han var dedikerad hiphopare, kommer jag ihåg, när jag var liten liksom. Gustav från Dungen då, eller? Ja. Så ni hade grupp och hängde? Ja, det precis, tidigare ålder, precis. Och sen, okej, okay, så det följer med sen den tiden då liksom, plockas upp. Ja, precis. Då hängde vi i studion när han liksom skulle börja släppa. Nej, när han efter ett tag, efter han hade släppt några album liksom. Men vad får du för bemötande av din tolva här då, när den kommer ut och folk får höra den? Folk verkar uppskatta den och jag vet inte om det kommer fram helt rätt liksom. Vi säljer en del liksom, de skivaffärerna i området har dem liksom och säljer dem. Ja, jag tycker det var bra. För nästkommande år så kommer du gästa Up High till exempel med Rickard Schizbizzi och Pure Purpose. Just det, just det. Just det. Platta. Just det. Ja, och då gästar också Sundsvallsgruppen Supersai, precis. Och de har ju också hängt en hel del med Supersai och Flyphonic då, som de kallar sig som producenter. Vad kan du berätta om din relation med Supersai? Ja, att det är väl rätt bra. Vi körde ju här på Fashing för något år sedan. Så var jag förbi och gästade på en av låtarna som var på. Var det deras första album då? Jag tror det. Ja, precis. Och vi typ... det är rätt bra. De bor där uppe liksom, så... Vi har inte så vardaglig kontakt. Jag har en polare som har flyttat upp dit nu. Det är bara bra. Det är en fin relation tycker jag som typ borde förvaltas. Ja. Men är du en person som är dålig på att ta kontakt och nätverka och liksom vara social? Är du ganska mycket inåt nu för tiden? Ja, jag har väl varit ganska ute, liksom hängt runt med folk och lärt känna lite mycket nya människor och sådär de senaste åren här. Jag vet inte, jag var i Etiopien där i 2 år då. Så det kände jag att jag fick en annan trygghet i mig själv. Liksom, i min... Vilka år var det du var där i Etiopien? 2010-12. Hur var det att bo i Etiopien och vad gjorde du där? Det var ganska lugnt och bland liksom, mammas släktingar. Eller liksom, ja, på mammas sida av mina släktingar. Så det var rätt skönt alltså, att slippa mycket liksom, av... men typ få bättre helhetsbegrepp om mig själv och liksom mycket. Ja, men är det stor skillnad att leva i Etiopien och leva i Sverige skulle jag säga? Ja, det är ganska stor skillnad. Vad är de största skillnaderna skulle du säga? Ja, att det kanske inte finns någon så här riktig medelklass liksom på samma sätt, tror jag. Det är väl en av de största skillnaderna liksom. Att det är betydligt fattigare? Ja, att de som väl har något kanske har något liksom, eller man ska säga. Men hur skulle du säga liksom att mentaliteten är mentalitet. Liksom människorna är till skillnad från Sverige då? Ja, att det kanske är lite öppnare så där i hemmet. Många umgås i hemmet kanske på ett annat sätt och bjuder hem varandra och så där. Väldigt olika natur och liksom årstidsgång. Ja, för det är ett väldigt stort land. Det är ett av Afrikas största länder, Etiopien. Ja, ja. Men jag höll mig ganska mycket i Addis Abeba då. Och liksom var hemma mycket och försökte typ, vad gjorde jag egentligen? Jag höll på med min laptop, kanske softa och gjorde någon liksom edit typ så här på någon buggelåt typ kanske. Eller kolla på tv eller prata med någon släkting eller... Ja, men innan du flyttade till Etiopien då, så hade du pluggat fysik på universitetet, eller? Ja, ett tag i alla fall. Ett tag. Som vidgar min förståelse på många plan, liksom. Som jag känner att jag blivit berikad som person av mycket, liksom.
Men det är sällan man liksom når samtalsämnet så här, till vardags. Liksom. Ja, jag har intervjuat gamla underground-rapparen Nephilim här i Gatislang till exempel. Okay, om du kommer ihåg honom från... Basketspelare också tror jag. Från Loose Cannons, Göteborgs-rappare. Jag tror han är basketspelare också. Men han har ju också pluggat. Tobbe Karlsson har nämnt honom. Precis, och han är ju biologinörd. Liksom. Han pluggar ju... någon form av liksom, mikrobiologi eller någonting i den stilen liksom, håller på. Ja, så det finns ju lite fysiker. Radiga är väl fysiker, hon är inte alltså. Från Flipmont Squad, tror jag. Ja, hon är tung alltså. Men hon påminner mig om så här, etiopiska kvinnor typ. Hon är fett cool. Hon skulle säkert kunna ha rötter från Etiopien, eller? Ja, det skulle kunna ha. Och från New Jersey då. Men vad tänkte du med dina studier då? Vad hade du för mål med dem? Det var ganska mycket att jag ville... Jag vet inte, min motivation var att jag pendlade lite. Att jag var liksom lite... Jag var inte säker på om det var musik eller det här jag vill satsa på. Samtidigt som det... Ja, vad jag vill göra i livet liksom. Så det blir att jag kör... Ja, att jag håller på typ ett halvår med det. Och sen hoppar jag av typ. För jag tänkte just språkmässigt, när du rappar, du har ju ett väldigt avancerat språkbruk. Det är mycket... Ja, precis. Det är mycket, jag försöker göra det till något i linje med liksom, någon slags oral tradition liksom, nästan idag. Ja, vad är det du vill berätta i dina texter? Och, liksom, vad är det du uttrycker med jag vet inte, jag försöker ut... Ja, det är väl liksom så här mycket existentiella funderingar liksom, samtidigt i kombination med... liksom stämningar i musiken. Jag försöker typ inspirera folk och kanske så här läsa mer istället för att liksom ta sig an underhållning eller liksom kanske något sånt typ så här. Ja, trots att läsandet egentligen är mer tillgängligt än någonsin så känns det som att smartphones stjäl den uppmärksamheten. Jag har ju själv lite ångest över att jag inte läser så mycket. Jag älskar ju det att läsa böcker för. Och liksom det har liksom försvunnit. Det blir mer nästan att man bara köper böckerna och ställer i hyllan. Och att man liksom inte sträckläser böcker på samma sätt som förut. Kan du känna igen dig i det? Ja, definitivt. Ja, att jag inte har ron till att liksom riktigt läsa. Skönlitterära verk i alla fall. Men är du en bokmal annars? Så har du läst mycket böcker? Nej, jag är inte så farlig. Jag är inte så farlig. Jag vet inte, jag läser väl någon... Ja, nu är det inte så mycket faktiskt. Som när jag... liksom, jag gillar att surfa runt och läsa pdf-er och sådär. Liksom, från olika sammanhang och sånt. Och vad kan det vara? Så började jag läsa till socionom också. Eller jag tänkte att jag ville utveckla den sidan liksom, för några år sedan, 2015 typ. Så du har påbörjat en del utbildningar och hoppat av en del utbildningar och sådär genom åren. Men här då under 10-talet så kommer det inte så mycket material från dig. Nej, precis. Efter att man ändå har haft förhoppningar liksom en 12 och lite intervjuer i P3, Soul och sådär under tidiga 00-talet. Ja, precis. Du borde kunna droppa ett sådant album. Liksom, ja, vad är det som hände med det? Vad hände med rapparen Blackfist under den här perioden? Ja, precis. Jag har väl inte haft det liksom strukturella tänket liksom riktigt sådär att alltså följa upp med ett album, för jag vet inte hur jag ska liksom finansiera det eller liksom vem jag ska jobba med för att vara sann mot mig själv och så vidare och de här gamla vanliga. Men har du några, men du måste väl ha mycket bra kontakter och jobbat med mycket ambitiösa och duktiga människor genom alla de här åren och gjort det innan. Så det borde inte vara så svårt att hitta folk som vill jobba med det? Typ. Ja, just det. Ja, jag vet faktiskt inte. Det är mest att det inte har blivit av. Jag vet inte, jag är som vanligt med motivation. Så här. Jag är liksom kanske inte den så här... Jag tänker fortfarande på hur den ska låta. Liksom. Jag har väl typ ett album klart nu idag, liksom, kan jag ju säga. Liksom, eller meddela. Liksom. Men jag tänker att... jag vet inte riktigt hur... Ändå att liksom nå den här slutliga... Att nå det slutliga beslutet att jobba med... Det är väl på den kreativa sidan känner jag mer att jag har träffat folk och inte så mycket på den liksom, den sidan som har med att förlägga musik till exempel att göra eller något sånt. Liksom. Men då i alla fall under 2016 släpper du en
10-tummare white label utan någon låtlista eller någonting. Ja. Det är i princip så hemligt som man kan vara i svensk eller svensk hiphop eller hiphop överhuvudtaget. Du gör en Godfather Dawn där testpress. Style liksom. Jag ville göra spår. Något liksom ett speciellt format och så här typ. Mm. Ska vi ta och lyssna på hur det låter i modern tid då? Vi lyssnar på låten Apogee som också har en tillhörande video. Defining it truly. Don't try and amuse me. Distractions biased like movies. Signs of the strife type like a koofy. Visions of the mind's eyes improving. Reaching a culmination. A worldly form turning to something sacred. Welcome to reconstruction of reality. A beacon of light, we come fucking up the amnesties. The kiss of a Bedouin, she ain't gonna let you win. Love, embezzlement, pestilence. Quantify the grains of sand, figure why they hate a man. My statement stands the test of time, capers grand. Out of sync like a madman's heart. Ahead of my time, call me avant-garde. Pussy clap, idiot, I'm sad that you're. Man, you dead, this affluent. It comes naturally. It's more than we fell down from an apple tree. Celestial measurements like thal of me. Northern lights burning like an astral breeze. It's the apogee, comes naturally. It's more than what fell down from an apple tree. Celestial measurements like thal of me. Northern lights burning like an astral breeze. It's the apogee. My disposition to fight for this position. Spit wisdom, shoot from the hip intuition. The hopeless matters of a noble savage. Show your manners of older standards. Measure the distance from the sun by its diameter. My algebra, trigonometry of diaspora. Jurisdiction is purely fiction. Choose depiction is superstition. We gravitate by the law of attraction. In a happy state by cause and inaction. A pharmaceutical search for the chemistry of remedy. Forever be enemy of the weaponry. Crisp like fresh celery. Militant pacifist like I'm set to be. Resilient without the sacrilege. They building ghettos endlessly. I'm in the periphery of their ethnocentricity. Ja, här hör vi alltså låten Apogee från Blackfists white label 10 tummare som släpps 2016 och finns sedan 2017 på Spotify. Yes. Och då undrar man lite om den här titeln Apple G. Vad är det? Alltså A-G-O-G-E-E. Ja, det var något som jag höll på, alltså att jag höll på att läsa runt och så insåg jag att det var så här ett astronomiskt begrepp från antikt grekiskt. Så jag typ kände, ja, så jag började fnula på det och jag tänkte på hur många sammanhang liksom det ordet kanske kan ha nämnts i och vilka och så vidare liksom och typ så här. Ja, vad betyder det då, apogee? Ja, jag vet inte, men jag har sett lite olika definitioner typ, men det har väl typ med när i en bana, när en liksom himlakropp i en bana i princip är i längst avstånd från där den cirkulerar liksom, till exempel. Är du intresserad av astronomi och rymden och sådär, eller? Ja, lite. Lite. Det är liksom... Ja. Jo. Eller, för jag försöker hitta någonting liksom som inspirerar dig och liksom var du plockar upp dina texter och vad du skriver om. Ja, liksom precis. Bara... Det kosmos liksom, eller ja, kosmologiska. Eller... Liksom. Ja, precis. Vad det är som det... får dig att börja skriva och vad det är som inspirerar dig när du sätter pennan till pappret. Liksom, bara... Ja, precis. Det är ofta bitet alltså. Du går på en känsla. Ja, någon intuition. Så liksom. I någon mening är det någon intuition. Vad som är relevant. Jag brukar väl börja med en hook typ nu för tiden om jag har ett beat liksom, jag är i studion liksom, så försöker jag börja med en hook typ och så utvecklar jag verserna från hook. Och det har ju i princip varit engelska som gäller hela tiden. Nej, när du rappar, men ja. Du har ju gjort en del utflykter på svenska också. Ja, nu speciellt senaste dagarna. Men redan 2010 så släpper vi en låt via Wow. Som du gör tillsammans med Lasse Fabel och Storsien, Slaktan. Ja, den låten. Det är första gången jag hör dig på svenska. Jag kommer att jag är så nöjd med tagningen, kommer jag ihåg. Så här.
Att det var så här många tagningar. Jag fick inte in versen typ som jag ville. Men är det någon skillnad skulle du säga att rappa på svenska och engelska från din sida? Det är väl att jag har byggt upp en grej på engelska lite mer för folk som känner till liksom och sådär. Men är det samma typ av texter, samma textinnehåll skulle du säga på båda? Ja, eller? Ja. Inte riktigt, för jag brukar, eller när jag gör nya låtar så försöker jag bryta många mönster liksom från tidigare låtar. Men jag kan tänka mig att ja, det är lite liknande. Det är lite liknande i alla fall. För det känns ju som att det låter ju lite coolare det engelska språket när man använder avancerade termer och man snackar astrologi och liksom att det kan vissa saker, alltså men astronomi, att våra öron liksom, att engelska är något liksom, att vi har vant oss vid språket, att det är coolare, att det blir lite töntigt på svenska, precis. Vissa space rap och liksom avancerad rap på svenska. Ja, det är väl just hur man hur man gör, tycker jag. Alltså. Jag tycker inte det är väldigt stringent liksom, gränsdragning vad gäller så här, engelska eller svenska. Men jag försöker ta ut och ta ut svängarna och säga sjuka grejer på svenska liksom, nu då. När jag gästade på till exempel den här Octa-skivan som jag har varit med och producerat största delen av låtarna på liksom. Men jag tänkte vi ska lyssna på tre exempel med svensk språkrap med folk som jag vet att du... Har hört eller? Ja, men precis, som jag vet att du känner och kan relatera till. Så jag tänker att vi ska börja lyssna på en kille som heter OP som du känner väldigt väl. Välkommen till drömmarnas land, där alla sover och ingenting är sant. Här får du en belöning om du är ignorant och tolerant. Shit, vilken skam är jag. Välkommen till drömmarnas land, där alla sover och ingenting är sant. Här får du en belöning om du är ignorant och tolerant. Shit, vilken skam. Försök hitta dig själv i en vilsen värld. Tro mig, jag vet hur svårt det är. När du inte ens kan lita på dig själv, hur ska du då veta att någon är din vän? Fast i program, blind och omedveten, drunknar det hologram och missar verkligheten. Blod på tapeten, men ingen bryr sig. För banker och företag, de styr dig. Sen dag ett, alltid varit en slav. Och du säger du är fri. Mannen, lägg av, försök ta det någonstans. Med fickor utan pengar i. Lika bra av att du slösar bort ditt liv. Ödslar upp din energi och är lätt distraherad av ljus och signaler som målar upp en fantasi. Stimulerad av media och reklamen. Brist på vitaminer och mineraler. Det har gjort dig slö. Du är redan halvdöd. Tappat din glöd. Men så ställer dig i kö. Bäst du ställer dig i kön. Bäst du ställer dig i kön. För välkommen till drömmarnas land, där alla sover och ingenting är sant. Här får du en belöning om du är ignorant och tolerant. Ja, här hör vi alltså OP och låten Drömmarnas land. Vad tycker du om det här och vad kan du berätta om OP? Ja, det är svårt att berätta något. Ja, han är jazztrummis. Han har spelat trummor. Det är grymt tycker jag. Ja, men ni är väl polare och hänger en del, eller? Vi är polare, ja. Vi hänger inte så värst mycket, liksom, men det händer liksom. Men vad tycker du om hans musik då? Jag tycker den är väldigt bra. Alltså. Jag tycker han gör det fett. Alltså. Jag tycker den känns självklar. Typ. Jag tycker det. Mm. Det är svårt att säga någonting. Det tycker jag han säger det själv liksom, på något sätt. Ja. Ja, vi ska vi fortsätta med nästa exempel då. Vi var något som bara fanns en kort sekund. Vi var undantaget, ett andetag i ett mellanrum. Vi var som man
missa om man blinkar. Rytmen av regnet utanför och hjärtslag som svarar. Vi var ljusen i staden som aldrig dör. Vi var musik. Som vägade att stängas av. Tjuvspöd i T-banehögtalare och viskat med läppar mjuk av öl, som förklarade hemligheten med allting. Ingenting mindre död. Musik för att blunda och släppa. Musik som fick natten att räcka. På ett bandband gjort för hand, bara för oss. Stopp playet och räckat. Med väcka värde musik. Vakna hela nätterna musik. Dunka genom väggarna musik. Vi var, vi var, vi var något som bara fanns en kort sekund. Vi var undantaget, ett andetag i ett mellanrum. Vi var som man missar om man blinkar. Rytmen av regnet utanför och hjärtslag som svarar. Vi var ljusen i staden som aldrig dör. Vi var musik. Ja, här har vi alltså PH3, Vi var musik, okay. Som ska symbolisera också det här lite svensk hiphop som är lite att sväva på en annan planet. Det är INI-profilen och PH3 detta då. Vad får du för känsla och vad tycker du om den här vibben? Ja, det tycker jag tycker det är ganska coolt alltså. Jag tycker det är fett. Det blir så här abstrakt liksom. Ta ut svängarna verkligen liksom. Ja, har du träffat de här PO3-grabbarna någonting? Jag tror inte jag har träffat dem tillsammans någon gång. Och så här snackat med allihop. Liksom. Var för sig. Eller liksom några av dem har jag träffat. Vi brukar ses ibland. Liksom, nu var det ett tag sedan, men ibland har vi i perioder man sett liksom, Henrik några gånger. Och liksom. Mm, nej det här då. Vi ska ta sista exemplet då, musikexemplet på en grupp som jag tänker att du känner till som också är lite snöiga. Men halva var en kvist. Så jag använde min list. Jag var listig som en räv. Har allt som krävs för att lösa det där. Vänta en sekund, hur fan hamnar jag här? Vet inte var jag är, har jag gjort allt det här? Närvarande är min frånvaro. Efterlyst som Hasse Aro. Ja, det här är ju då alltså Sjukstugan, yes. Med låten Frånvarande Närvarande. Och jag tänker att du har träffat Sjukstugan-gänget genom åren. Bjarne B,
En god vän till dig som jag förstår. Precis. Vi var nyligen i London och spelade. Det var fett grymt. Vad körde ni för gig då? Han hade 3 DJ-set och jag körde 2 live-set. Med Eternal från Wu-Tang och Dansion Collective från London. Så det var en liten så här, miniturné typ. Eller något sånt där. Ja, du har ju gjort en del gig genom åren. Och du är en kille som genom alla år nästan har gått upp och plockat open mic och kört en vers. Ja, här lite och så. Där. I alla fall under tidigare år. Är det nu så? Orkar jag inte längre riktigt. Men, ja. Men var det lite så du gjorde dig känd som rappare när du kom upp i Stockholm? Att du körde på de här... Ja, jag vet inte. Jag tror det alltså. Ja, jag tror det. Jag skulle vilja höra det från tredje part liksom, i någon mening kanske, men ja. När vi då befinner oss här i modern tid så att säga, i nuet 2018, så håller du ju på ändå med nytt solomaterial. Men du har också proddat en skiva med en kille som heter Okta. Ja, precis. Och jag tänker vi ska höra en låt här nu. Ja, precis. Vilken låt ska vi höra? Jag tycker vi ska höra Släkeliv. Tänker om allt möjligt och är med. Allt som vi kallar för hiphop, skitsoft. Spela några klassiker hemma, det blir tipptopp. Helt off när vi festar. Bemästrar alla möjliga drag i livets schack och blir testad. Varje dag frestad att göra något bra jag. Chillar mest och känner av pressen. De flesta lever med men tar ändå en semester. Mitt i månaden och går på fester. Som körs på en torsdag. Jo man, jag har varit med innan du spelar ute. Skjuter mig i foten heller var den som inte förstår roten av kulturen. Skriver boken, släker äger näven som sätts i vädret räven. Det är vad de kallar mig, jäven. Som snackar tugget, kammar luggen och haffar gussen. Sätter buggen i systemet. Lever som jag lär i epitetet släker. Fett slapp när det gäller konsten. Skiter i napp från stora bolag. Det blir ändå schackmatt när jag spottar. Rockar och chockar, ändå när jag lockar till allt som du diggar för Okta. Kör på tills jag slocknar eller storknar. Men det sker inte så jävla ofta så jag bara softar. Släkeliv. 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 Ja, här hör vi alltså Okta och låten Släkeliv. Yes. Vad kan du berätta om det här projektet där du har producerat allt utom 3 spår av Björn B? Yes. Ja, det är den rapparen Okta då från Hägersten som huserar på Söder nu för tiden. Och vi har hållit på med i typ 2 år då, och sammanställt låtar liksom. Och där även Björn B har producerat 3 låtar. Ja, det är liksom feel good hiphop kanske. Jag vet inte, det är svårt för mig att sätta i något fack liksom sådär. Men hur har du tänkt med dina produktioner? Hur har du arbetat där? Ja, jag har försökt att liksom variera breaks och liksom hålla vital sound liksom tillsammans med försöka producera liksom något, en dröm jag alltid haft typ göra producera en skiva typ med någon annan, alltså det jag inte behöver tänka på varenda vers liksom och så vidare. Grymt, men vi vill också höra ny musik från dig då. Ja, precis. När får vi debutalbumet eller när får vi ny musik från Blackfist? Ja, precis. Det är väl nu så att vi håller på med det då. Jag kan inte lova något datum liksom. Men förhoppningsvis inom några månader liksom. Du har beats och du har texter, du har inte spelat in jo, det bara? Jo, jag har spelat in. Du har spelat in också? Jag är i mixningsprocess typ. Okej. Och vad kan du berätta om det materialet då? Ja, det är ganska slött, nice, där jazz, latin, liksom, hur ska man säga, choppade trummor liksom. Rap på engelska? Rap på engelska, ganska tematisk typ. Har du spelat in några gästverser från några? Nej,
Så det är bara du på micken? Ja. Rakt av. Ingen gammal dinga från Cash & Tide? Jo, just nu har jag en gäst. Just nu har jag en gäst då. Det är Oscar Franzén. Oscar Franzén, ja, som har varit med i Gatslang tidigare. Så du ser ändå positivt på framtiden när det gäller musik och när det gäller liv och sådär? Någorlunda liksom. Ja, hur då? Det som jag är ängslig om kanske jag spelar in liksom eller någonting. Nej, jag är någorlunda positiv faktiskt. Ja. Grymt. Men då, Freo, är det okej om jag spolar tillbaka bandet återigen? Yes. Tillbaka till början lite. Igen. Ja, jag tänker att vi spolar tillbaka bandet till den 15 december 1981. Du föds i Katrineholm, kommer att växa upp i Skövde. Upptäcker hiphopen i början av 90-talet. Börjar själv utöva både rap och musikproduktion. Och kommer att bli en del av den isländska gruppen Subterranean under mitten av 90-talet, som släpper debuten Central Magnetism 1997. Ni får en isländsk Grammis för den plattan. Du fortsätter på underground-nivå efter det, efter att gruppen splittrats. Du gästar bland annat Promo, DJ Kojak, Sentence, Dungen, DJ Large, Supersai, Basutbudet med flera. Yes. Under de åren, men du får egentligen aldrig någon shine utanför svensk hiphops underjordiska fanbase, precis. Eller vad man ska säga. Bor i Stockholm under de här senare åren, för tillfället på Norrmalm. I 20 år. Ja, 20 år i Stockholm. När du tänker på ditt liv och din musikaliska karriär så här i backspegeln, vad känner du då? Jag vet inte att jag blivit mer fullständig som person typ, eller man ska säga, eller att man mognat lite med åren så här. Ja, och på vissa sätt har man liksom blivit primitivare kanske, eller liksom mindre. Ja, men du fyller ju 37 här nu då. Ja. Vad har du för drömmar och tankar om framtiden? Får se, för producera mer, rappa mer kanske. Och förhoppningsvis läsa lite mer litteratur typ. Hoppas jag. Har du några drömmar om någonting som du inte har gjort i ditt liv som du skulle vilja göra, som kanske är något helt annat bortan musik? Ja, jag skulle vilja resa mer. Det skulle vara grymt. Och se Asien till exempel. Något i Asien. Mm. Ja. Grymt. Men då återstår väl egentligen bara en fråga, och det är om du har något visdomsord, någonting att dela med dig av från ditt liv till gatuslanglyssnarna. Okej. Okay. Ja, det är väl att vara öppen mot folk och liksom ge dem en chans och interagera dynamiskt liksom, så gott man kan typ. Grymt. Stort tack för att du kom hit till Gatuslang då. Din första intervju på 17 år, är det? Ja, något sånt alltså. Ja, jag tror inte jag har varit på någon intervju som Stort tack för att du kom hit till Gatuslang. Tack.